Ja, men det blir ofta så. Han sätter väl mig och Linus i arbete, sen är han i sin egna värld. Och sen hör man hämta hammare! Och så ligger han under bilen och liksom bara, fort ska det gå! Alltså verkligen så här, man bara från ingenstans också. Så ja, det brukar vara lite kaosartat, men ja. Men jag har lärt mig leva med det. Välkomna tillbaka till Laga Challenge. Nu kommer vi få se våra deltagare mitt i processen. Har de viljan, kunskapen och tiden som krävs? Det är äntligen dags för etapp 2 av Sveriges bästa bilbyggartävling. Så, sen har du ju, nu ska jag fästa här in under balken här. Ser du där? Så, och sen in mot, sen passningen är mot hjulhuset liksom. Hur går det för dig? Jo, här går det bra. Det har hänt otroligt mycket sen vi såg sist. Ja, du har ju tagit studenten ju. Ja, det har jag. Det gick bra. Det var kul. Allt gick väldigt fort där på slutet, men jag hann ju få till lacken på bilen i alla fall. Så jag är nöjd. Det var otroligt jobbigt och nervöst och alla de där känslorna, men det är ju en häftig känsla när man står i boxen. Liksom, ja, nu ska jag ta första slaget liksom, av färg. Och då är liksom ingen återvändo, då är det bara att kötta på liksom. Jag är otroligt nöjd med resultatet på den här lacken för att få min alldeles första liksom, hellack. Och att det är på just min bil är ju otroligt roligt. Och sen var det väldigt svårt när jag skulle lacka huven och taket till exempel. För jag är inte så lång. Nu är den här ganska låg, vilket är positivt liksom, för mig. Men då har vi en lyft som man kan sänka ner lite. Så det fick sänka ner den och en pall på det. Men mina axlar de fick jobba hårt. Alltså, och sen huvudet måste man luta sig fram och liksom, då tar det på ryggen ganska mycket. Så ja, man var lite sliten efter, men det var värt det. Det blev skitsnyggt. Och sen silver, det är inte den lättaste färgen att måla heller. Då det är lätt att skifta väldigt mycket färg eller bli flammigt. Och det rullar på, gör det. Det är liksom allt från lister till fälgar och motorutrymmet som vi har hållit på med. Och, ja. Vi har spritt ut oss väldigt mycket när vi har jobbat på bilen, men nu är planen att vi håller på med fronten för det mesta del liksom, och försöker få den klar. Liksom. Alla lossnar superlätt, inte en enda pinnbult är skadad eller har dragit sig någonting. Det här som alltid jävlas med är en bil med en ägare 11 000 mil, så det här är ju som charmen med det. Och rätt vad det var så det var bara grenröret löst. Vi sprayar på lite på den där så kanske vi kan få den där. Men jag tänker han känner nog lite press för han fick diskbråck mitt i allt. Så ja, han måste jobba i kapp lite kanske. Det är det han håller på med. Nej, men nu, han mår bättre, han är på benen som man märker. Eller ja. Men vem är det som bestämmer här då? Ja, jag vill säga ja, men han är ju lite svårsturen, eller vad jag ska säga. Man kan inte tygla honom riktigt. När han får flowet så går det inte stoppa. Men det är bra. Han gör väl något vettigt, tänker jag. Du hade något problem med dörren, såg jag. Ja, just det. Det är också lite kul. Här ska det ju sitta en list som här då. Men ser ni att det saknas ett hål här. Och då är det så, på den här förardörren så var det en stor skada över hela dörren. Så då har jag
behövt spackla mesta delen av dörren och då antar jag att jag har spacklat igen hålet. Så att, ja, men det var ju tur att det inte var på någon av ytterkanterna som jag hade spacklat igen. Då kanske jag började borra i det. Men nu får det vara så där. Det är skitsamma. Det får vara så. Det bästa sig nog ändå. Alla listor har jag, men det jag funderar på är att om vi ska ha de tjocka kromlistorna eller smala kromlistorna. Så det håller vi väl på att fundera lite på vad som blir bäst och så. Ja, just det. Backspeglarna tog jag ju bort när jag skulle lacka dem. Men då tog jag bort hela vajerspelet. Så för båda backspeglarna så tog det kanske en hel helg för mig att få dit de där vajerna igen. För att det var pillrigt och de åkte ur och ja, gud vad jag svor och hade mig alltså. Jag kom inte om det i alla fall. Det är en sak som är riktigt säker. Roligt. Faktiskt. Ja, det var roligt när jag fick dit dem i alla fall. Så att, Men där har man lärt sig en läxa också. Att man inte behöver ta bort allt exakt. Jag har då försökt putsa upp lite här i motortrimmet med en typ av ångtvätt typ. Och det är bara varmt vatten och grön såpa. Bara för att få till det lite. Funkar det då? Ja, men jag tycker det är alltså otroligt mycket fräschare än vad det var innan. Och liksom, man får bort allt det gömda dammet och skit som man kanske inte ser med blotta ögat riktigt. Det här blir skitbra tror jag. Vi har hållit på med ditten och datten. Vi har fått lite delar ytputsade kan man säga att det är till motortrimmet då. Och sen vi har fått en otroligt fin stöt från Norrbottens bildemontering via Laga. Nej men alltså det är liksom nyskick, alltså det är som att den kommer från fabriken. Det är inga repor, den är inte solblekt och ja det är sjukt. Man kan liksom inte fatta att det finns sådana här fina liksom. Perfekt till den här bilen. Så nu vill jag helst ha en likadan till bakstöten då. Nej, de här taklistorna här, de var inte så fräscha, de var rätt slitna. Så då ska vi ta den här och den listen från min andra 740 jag har köpt. Din andra 740? Ja, just det. Jag råkade köpa en till 740 för några veckor sedan. Det är en liten blandning av en reservdelsbil och en vinterpulka som jag kallar det. Och det är också jättekul för jag märkte inte det förrän för liksom hämta hem den att det är exakt samma kulörkod på den bilen som jag har lackat den här i. Så det är också lite kul. Det är lite fin bil och en bruksbil. Så. Vi letar ju efter helskinn till den här bilen då. Men det är ju sjukt svårt att få tag på. Men som tur är, i den nya 740 så satt det otroligt fräscha säten. Jag kan visa de här. Det är de här sätena då, som har suttit i den nya 740. Och det är inget hål eller slitage eller någonting. Och de är knappt liksom nedsuttna. Alltså så fräscha är de. Så de tänker vi kör på dem liksom. Och tvättar och uppfixar till dem lite så. Kommer det bli top notch tror jag. Bra! Ja. Bra lösning. Visst. Jag tyckte det var ett riktigt kap faktiskt. Här har jag då köpt nya baklyktor då. Men de är ju slitna liksom. Det kan man inte blunda för liksom. Så de här ska jag slipa ner och lägga klarlack på så de blir som nya helt enkelt. För jag gjorde exakt samma sak på pappas lyktor bak till hans röda 740. Och de vart som nya liksom. Alltså de vart verkligen... det är så snyggt. För det är sådana detaljer som gör att liksom bilen sticker ut. Att de är fräscha. Här ska vi ha USA-lyktor med krom såklart. De här lyktorna, det är från en annan som är med i Laga Challenge, Wilhelm. Han med den här klätterbilen, om jag ska säga. Så de har vi fått därifrån faktiskt. Det är helt sjukt liksom i världen lite, men jag tackar honom för det. Ja.
Han kanske inte tycker det är så bra nu då? Nej, men nu är det för sent. Ja, nej, men det är lite sjukt faktiskt. Och det här är lite tråkigt. Det här är riktiga trälister till, vad säger man? Ja, instrumentbrädan eller panelen eller vad man vill kalla det. Woodline. Ja, woodline. Så. Men då har den gått sönder. Men vi ska försöka lösa den. Och det här är liksom, de som vet, då är liksom, det här hittar man inte överallt liksom. Här bak då så har pappa hittat jalusi som vi väntar på clips som ska komma snart tror jag. Jag vet inte riktigt, men ja, de väntar vi på, sen ska den upp. Fälgarna åkte vi till Värmland till en riktig Volvo-snubbe skulle jag kalla dem. De här fälgarna hade suttit på en 740 innan och samma som med Spacer så allting var liksom perfekt till 740 liksom. De är ju tokfräscha liksom, men fan vi tar med dem liksom, vi köper dem. Och sen var det bara tur att det matchade med färgen och passade så pass bra liksom ihop med bilen. Jag är nöjd med dem. Det är ingen gubbstuk på de där? Nej, verkligen inte. Det är lite skillnad på mina och farsans fälgar. Här inne då. Dels så kanske jag tänker, ja, vart är din träratt? Jo, den har ju pappa fortfarande. Så den ska jag sno tillbaka och få in. Men vi ska putsa den och kolla om det ser okej ut. Liksom. För jag har inte tagit en ordentlig blick på hur den ser ut. Men jag har för mig det är lite små sprickor här och där. Så. Vi får kolla över det, fixa det om det behövs. Kanske leta efter någon ny. Och så. Men träratten, den ska in. Den får farsan inte behålla. Oj! Ja, här är också utplockat. Just det, den här. Det är en automatisk antenn så den åker upp automatiskt. Ja, säger väl sig själv egentligen. Men jag tror den här var trasig. Eller pappa sa att den var trasig. Jag vet inte riktigt vart. Men att den hade slutat funkat. Så jag får väl efterlysa om det är någon som har en sån här. Så kanske vill sälja den till mig. Så kanske jag vill ha en sån. En ny sån. För det skulle vara ganska snyggt att ha en sån som gömmer sig istället för att ha en lång liten som bara flaxar runt liksom. Det är inte så snyggt tycker jag. Ja, och sen har vi ju isolerat hela bakluckan här också. Och det är ju sjukt tråkigt att göra. Alltså det är ju verkligen så här. Man får ont överallt i händer, i ryggen, i knän. För jag satt ju liksom mitt i här och klippte och tryckte på dem och värmde och hållde på. Så. Och det här isoleringen har vi gjort alltså, i hela bilen, alltså överallt. I tak, på dörrarna, i bakluckan, på golvet. Alltså, så. Kul! Ja, det tog sin tid men nu är det klart i alla fall. Så det är skönt. När jag inte håller på med isoleringen, som tog otroligt lång tid, så var det bara att börja passa in saker och hitta rätt saker till rätt plats helt enkelt. Dels har vi satt på sidokjolarna, så de är klara, de sitter på plats. Sen är det, ja, jag och farsan fick använda vår sista järnkällor när vi skulle passa in dörrarna. Så alltså, vi förstod inte hur man skulle vinkla eller skjuta dörren för att få liksom, ut den eller fram den. Eller, ja, det, Men lossar de inte då? Nej. Ska jag dra åt dem? Va? Ska jag dra åt eller Ja, lossa? dra åt dem. Inte lossa dem. Nej, okej Inte då. uppåt, inåt. Nej men inte... Fatta om den hade varit för nära här nu. Nej, men det är perfekt. Nej. Men säkert äkta pappa koden så... Nu är det top notch så ja, det är skönt. Så här är det dörrsidorna vi ska ha. Inlägget här. Det är samma tyg som jag har i taket och det har jag klätt in själv. Eller ja, jag har limmat på det och fixat det. Det är annorlunda men det är cleant och snyggt. Bättre än ett klassiskt Volvo-tak som hänger ända ner i ansiktet. Nej, så det har varit riktigt nice faktiskt, om jag får säga det själv. Här då har vi varit i kontakt med Ferritta i Köping.
De har fått bygga upp ett special AR-system. Vi testade montera upp det för ganska länge sedan, men då märkte vi att utblåset tog i addonnen bak. Man vill helst inte skära i addonnen, så vi ska, när vi får till bilen, att den rullar och liksom, ja, så, då ska vi åka tillbaka dit och få hjälp med att fixa till det helt enkelt, så utblåset blir som jag vill. Och det är lite häftigt också för just att det är specialbyggt, liksom. Det känns lite lyxigt om man säger så. Så jag är jättenöjd. Det blir bra när den är på plats, tror jag. Det som står på tur, som jag sa förut, det är liksom fokus på fronten. Men också liksom kanske påbörja lite ljudbygge så småningom. Och då, liksom, ja, då lägger vi väl allt krut på det. Nu när all inredning är liksom utsliten så kan man enkelt dra kablar och måtta och sånt. Det tänker jag väl är nästa steg. Liksom. Det tar ju mycket tid att uppfinna allting, komma på hur allt ska se ut och vart det ska sitta så att allting passar. Sen är det väl bara att jobba på. När man vet hur det ska sitta så är det bara att jobba på. Ja, så satt den.